Så tar man sin kompress. Det är smutsigt så rengör man utifrån. Jag gick fordonsprogrammet innan. Och det var väl inte riktigt min grej då. Och sen så har jag hjälpt min farmor väldigt mycket med olika grejer. Hon behövde mer och mer hjälp. Så har jag känt att det här yrket skulle passa mig väldigt bra. Så det är på den vägen jag har valt detta som min framtid. Det är fler som ska testa. Då kan du prova att lägga på ett förband. Jag är utbildad byggare i grunden. Jag har jobbat inom bygg i 10 år. Men gjorde lite avstickare där jag jobbade som personlig assistent i 2,5 år. Så lite erfarenhet inom vård har jag. Men annars är jag hantverkare i grunden och botten. Liksom. Det är bara det jag har jobbat med. Detta är en förberedande kurs för vuxna personer som vill prova på hur det är att arbeta i vård och omsorg. Och det får man testa här. Både praktiskt och teoretiskt. Idag har vi träning här i metodrummet med olika stationer. Vi provar förflyttning med hjälp av olika hjälpmedel. Vi har haft taktil massage här och manikyr. Vi har lärt oss att lägga om sår. Vi har tränat på att ta av och på stödstrumpor. Och det är de här vanliga sysslorna som vi faktiskt gör ute i verkligheten. Jag har jobbat som kock förut. Och då ungefär på köket, serviceyrke. Jag var faktiskt intresserad av vården sen tidigare. På grund av att jag har en autistisk bror. Och jag känner jättemånga som jobbar inom vården. Inom serviceyrke så pratar man mycket med folk och man måste se till hur de mår. Så det finns ju det här med redan med att ta kontakt med människor överhuvudtaget. Så det blev en ganska naturlig vändning. När jag hörde att det fanns en chans till det så tog jag det. Karriärbyte, helt enkelt. Skada någon med. Men man tejpar aldrig på huden. Jag uppfattar det som att många kommer från någonting helt annat och får prova på en helt annan utbildning, någonting helt nytt. Vilket är väldigt spännande. Och i början är det naturligtvis är man lite orolig att man ska göra fel. Men efterhand som vi övar och tränar här så får man lära sig mer och mer. Och sen får man dessutom chans att komma ut i verkligheten och prova det på riktigt. Jag tycker om att hjälpa andra människor. Och då särskilt äldre människor. För de är oftast mer tacksamma för hjälp de får. Och det ger en boost liksom. Av självförtroendet, att man har gjort något bra för någon annan. Framförallt så är det för att jag vill jobba med människor. Det är det jag vill jobba med. Det är därför. Jag är rätt så trött på hantverket liksom. Så ja, jag trivs att jobba med människor. Det är därför. Det känns som att man gör någonting som är meningsfullt. Ett helt annat sätt. Men ibland man känner att det finns en mening med ett jobb. Även om det kanske inte finns någon universell mening. Men man vill göra mening själv. Och när man är där för andra människor så är det ju det som är lite meningen med livet överlag. Så. Det är ju en fantastisk möjlighet för deltagarna. Verkligen. Därför att du har möjlighet att testa yrkesområde utan att du har bestämt dig. Då slipper du söka utbildning, komma in, läsa en hel termin, gå på första praktik och inse det här var ingenting för mig. Det är ju väldigt värdefullt för alla vuxna. Jag lyckas känna att det är ett yrkesområde som man vill fortsätta med. Det är också så att en hel del får faktiskt arbete under utbildningen. Det är väldigt vanligt för våra elever. I utbildningen ingår praktik. Och när man är ute på en arbetsplats och visar att man är intresserad, att man behärskar området utifrån den kompetens man har i nuläget. Då blir man igenkänd som en potentiell medarbetare och så erbjuds man rätt ofta jobb. Så nu inför sommaren
Vi har gjort uppföljningar i några klasser. Alla elever har sommarjobb i de klasserna som har gjort uppföljningen. Så att det finns en bra koppling mellan utbildning och arbete. Ja, man ser också utvecklingen. Det händer väldigt mycket. Man tror inte det är sant när man studerar som vuxen. Vad då utvecklas? Men det är, alltså utbildning leder till utveckling nästan alltid. Och just att kunna se att på så kort tid som 3 månader att många människor får helt annan, vad ska jag säga, ja, utstrålning. Det är kul. Jag sök det här, för det här är jättekul. Och så fortsätter man att dra den upp. Det här är jättekul.